Hej och välkomna till vårt nya samtal för Svenska Filmakademin. Idag har vi bjudit in våra två mottagare av Gösta Werners stipendium, eller stipendiet till Gösta Werners minne, eller hur vi nu ska kalla det. Vi har Joel Frykholm och Ingrid Stigsdotter här, som ju fick det i våras. Det var ju en donation från Gösta Werners efter att han hade gått bort, som kom till oss för att vi skulle premiera en eller flera svenska forskare som har skrivit om svensk stumfilm. Och det har vi gjort nu. Och här har vi våra lyckliga mottagare. Och jag tänkte att vi kan börja med att de kunde få presentera sig, säga vad de heter och var de befinner sig. Och vi kan börja med Ingrid. Ja, nu vet vi alla vad du heter, men du kan säga var du jobbar någonstans. Och ja, som vi har hört och som vi ser i bild till och med, så heter jag Ingrid Stigsdotter. Jobbar på institutionen för mediestudier på Stockholms universitet som forskare. Knuten till, jag har haft turen att få jobba med två olika externfinansierade projekt, varav det andra nu är i slutfasen, och det är inom ramen för det projektet som handlar om kvinnor i svensk film som jag har skrivit de här artiklarna som så härligt har uppmärksammats genom det här stipendiet. Väldigt ovanligt måste jag säga att bli, ofta så tillbringar man väldigt mycket tid som forskare med att söka pengar som man inte får, istället bli uppringd och erbjuden ett stipendium. Det var en väldigt trevlig överraskning. Bra, vi ska återkomma till mer exakt vad ni har skrivit och forskat om. Men då kan vi be Joel då. Joel, vad heter du? Jag kan ju börja med att bara instämma med det Ingrid sa, att det är väldigt trevligt att jag som sagt bara blir uppringd och uppmärksammad. Så tusen tack för detta stipendium. Ja, som ni vet uppenbarligen, Joel Frykholm heter jag och jobbar för närvarande som universitetslektor i filmvetenskap på Lunds universitet. Men, och det har jag gjort i ett år nu, vikarierat. Men innan dess så jobbade jag under många år också på institutionen för mediestudier i Stockholm då, på Stockholms universitet. Också primärt med externt finansierade forskningsprojekt, två stycken. Och det andra då som i princip är avslutat, men man kan säga att forskningen fortgår, det handlar om svensk filmkultur på 20-talet och särskilt då den amerikanska filmens inflytande på svensk filmkultur och filmindustri under den perioden primärt. Och det är också inom ramen för det projektet då som jag skrev den här artikeln som ni var så vänliga att uppmärksamma i samband med det här stipendiet då. Men det kan vi prata mer om sen kanske. Eller så pratar vi om annat. Ja, vi kan väl prata om den på en gång. Det är väl lika bra det. Du kan sluta där. Vad var det du skrev om? Vad var det jag skrev om egentligen? Det var faktiskt, jag höll på länge med den artikeln, eller det delprojektet inom projektet om vi säger så. Det började väl egentligen faktiskt på, det finns en stumfilmsfestival i norra Italien i Pordenone som brukar gå av starten i oktober varje år. Den brukar jag åka på ibland, och ett år när jag var där så visades då ett antal svenska filmer, eller egentligen då svensk tyska och svensk-tysk-franska samproduktioner från just andra halvan av 20-talet. Och de filmerna var inte så bekant med tidigare, och de tyckte de var väldigt intressanta på olika sätt då, för att, som jag också skrivit lite om i artikeln, just forskningen kring kanske svensk stumfilm generellt och sent 10-tal och 20-tal har varit väldigt dominerat då av de här så kallade guldåldersfilmerna, regisserade av Victor Sjöström och Manfred Stiller. Och mycket annat har fallit lite glömska fram till då kanske ganska nyligen i alla fall. Så att de här filmerna, de här samproduktionerna tyckte jag var lite intressanta, och så började jag liksom rota lite i det ur lite olika aspekter, och det mynnade väl sen ut också i någon slags översikt just av hur har den här periodens filmhistoria skrivits då av Gösta Werner och andra för den delen. Ja. Det blev den vinkeln i artikeln också, en lite så översikt över svensk filmhistorieskrivning kanske man kan säga. Ja, så att det finns så många anledningar med att du skulle få just det här stipendiet. Ja, men exakt, verkligen, eller hur? Ja, och Ingrid, vad har du fokuserat på?
Jag som väntat då, som jag nämnde, jag har jobbat med projekt om kvinnor i svensk film, så jag har skrivit artiklar som handlar om kvinnor som har varit verksamma inom svensk film lite tidigare period än den som Joels artikel handlar om. Så det rör sig egentligen om just de här publikationerna som ni har uppmärksammat. Det är ju ändå på som har skrivit specifikt för den här sajten Nordic Women in Film, som handlar om två operettdivor som tidigare, eller egentligen man bara har noterat att de dyker upp i ett par tidiga filmer, men där jag då i mitt rotande gamla filmbransch, tidskrifter och publikationer hittade en artikel där en av dem intervjuas och då påstår att de spelade in en av de här filmerna, vilket som jag nämner i artikeln i sig är, det finns till och med lite hintar i artikeln om att det här kanske är en överdrift av intervjuaren och att hon kanske inte har sagt exakt så, men det är väldigt intressant ändå att det här inte har uppmärksammats. Och sen är det en annan längre artikel som kommer egentligen från en antologi som ni också har nämnt i samband med det här stipendiet, som heter Making the Invisible Visible, men där jag skriver lite grann om kvinnors inblandning i biografvisning, som är ett område som kanske inte, som också lite som det här kring debatten kring guldåldern, att det kanske på senare år har funnits mer forskning som har intresserat sig för som inte bara produktion och film, att analysera filmer, men väldigt mycket runt omkring, både reception som Joels artikel handlar mycket om, men också filmvisning, distribution, alla andra saker som faktiskt gör att publiken har mött eller inte mött de olika filmer som har gjorts. Ja. Vi fick en liten bakgrund där till hur det kom sig att Joel började intressera sig för just det här ämnet efter hans stumfilmfestival upplevelse. Hade du också någon sån här? Ja, alltså det är lite intressant för mig. Jag har hållit på med det här så pass länge så att jag börjar kanske känna mig som att jag är också en forskare inom liksom tidig filmhistoria, men väldigt länge kände jag mig lite grann som att jag var lite fejk, just för att min doktorsavhandling handlade mer om nutida filmkultur och reception. Men samtidigt som jag var doktorand så blev jag lite, alltså det var då som jag blev lite hooked på stumfilm och äldre filmkultur och började gå och se filmer på, jag bodde i London då, så filmvisningar där. Och då var jag också inblandad i olika kvinnofilmsfestivalprojekt och började hitta på filmprogram som också inkluderade en del tidiga filmer av kvinnor. Så mitt intresse väcktes egentligen där, men då var min forskning inriktad på någonting helt annat. Så att sen har, kan man säga att många år med undervisning och andra saker har jag liksom sökt efter en möjlighet att få syssla med det här, inte bara som hobbyprojekt. Så nej, det har varit väldigt roligt. Det är ju en lyx bara det. Ja, eller hur? Nu har ni ju, nu nämnde du ju din doktorsavhandling, så vi kanske kan prata lite om dem. Vad var det den handlade om? Min doktorsavhandling handlade om svensk, eller egentligen europeisk film i Storbritannien. Men med fokus, jag gjorde liksom case studies och filmvisningar med publik och samlade in enkäter, så liksom empiriskt material från filmpublik med fokus då på svenska och franska filmer. Så det var väldigt kul faktiskt att läsa Joels artikel, för det påminner mig, jag kom ju att fördjupa mig väldigt mycket i det här kring national cinema och också de här olika, det som du sammanfattar lite kort i artikeln, att det här har debatterats så otroligt mycket och att nu är vi nog alla bekanta med det här. Men jag kom ihåg också att det var då jag upptäckte hela den här Film Europe-historien som du ju faktiskt kopplar de här svenska filmerna till. Så att det var intressant, det var lite så här rörelse tillbaks till saker som jag var väldigt
läste väldigt mycket om för några år sedan, men kanske inte har gjort precis de senare åren. Men nej, så att egentligen så min doktorsavhandling handlade lite grann om vad som händer med när filmer reser över språkliga och kulturella gränser, och hur i mitt fall, så när det, man tänker på svensk film då, så det här var ju min avhandling blev klar 2008, så att det var liksom en period när det inte hade varit så väldigt mycket svensk film som hade hittat vägen till Storbritannien. Det var fortfarande väldigt mycket präglat av förväntningar kring Ingmar Bergman och liksom, de filmerna som hade varit som en konstfilmspublik hade sett tidigare. Så att det var ganska intressant att se hur även liksom komedielement i Lukas Moodyssons filmer lästes in svartare än vad det kanske var utifrån de här förväntningarna. Så det handlade lite om sådana saker som man förstås kan göra kopplingar också historiskt, men i mitt fall var det då byggt på mer nutida filmkultur. Jag kan bara hoppa in där, det är ju lite intressant som Ingrid pratar om lite med de här överlappningarna ämnesmässigt och sådär. Det är ju ganska intressant i termer av hur filmvetenskap funkar som liksom ämnesfält och sådär, som är ganska, skulle många säga, mångfald eller sådär, det finns en stor mångfald inom filmvetenskapen, och det är ju inte alltid så att man är väldigt sådär isolerad i en specifik nisch eller sådär, så att alla som håller på med, inte vet jag, med svensk stumfilm är liksom specialiserade på bara det, utan det kan ju finnas många överlappningar, de här frågorna som du tar upp om transnationella filmkulturer eller frågor om vad som utgör nationell film. Det är ju något som är högst relevant för under stumfilmseran, men också senare, så det är överlappningar där. Och sen också apropå just att det här med också då, kvinnliga pionjärer inom filmhistorien och sådär. Det är ju klart en liksom ett slags omstöpning av historieskrivningen av den perioden, men det är ju också en bredare strömning kanske inom filmvetenskapen som fält också, att stöpa om fältet utifrån, delvis från en mer liksom feministisk synvinkel, men också, ja, så poängen är att det är som sagt många överlappningar och just den så här pågående omförhandling av vad vårt ämne är, som är, jag tycker det är intressant och så. Så bara något jag kommer att tänka på här medan Ingrid pratade. Men ja, det finns ju hela tiden någon slags, dels präglas det ju naturligtvis av vad som händer i samhället i stort. Men också att om man till exempel går på en konferens, så är det ju alltid en massa olika ämnen som avhandlas, oavsett vad konferensen har för huvudtema. Då blir det ju lätt hänt att man, ja men det där, det skulle jag ju faktiskt också kunna använda mig av. Och sen så glider det ihop och det blir någon slags organisk utveckling hela tiden, som ju absolut är väldigt spännande. I bästa fall är det ju den typen av liksom korsbefruktningar, om man ska säga. Men det är klart att folk har olika syn på ämnet. Så här. För en del tycker man kan prata om en produktiv mångfald, men vissa tycker att det kan vara en problematisk fragmentisering också. Som då, det dåliga utfallet skulle ju vara just att man kanske isolerar sig för mycket kring ett visst begrepp eller en viss nisch. Eller så där. Så att det, man kan se det på två sätt, men jag skulle ju säga att det liksom ligger mer i den här idén om produktiv mångfald inom vårt ämne. Men ja. Man kanske kan se det på även fler än två sätt. Det kan ju att folk blir lite, som är experter på någonting, blir lite sura när någon annan som egentligen inte kanske kan så mycket, men det här verkar trendigt, det här vill jag skriva om. Så kan det vara. Det finns många aspekter på det här, men det är ju alltid bra med korsbefruktning. Men vad heter, ja men Joel, vad var det din doktorsavhandling handlade om? Ja, den handlade om långfilmens genombrott i amerikansk filmkultur och filmindustri på 10-talet främst då. Så att det var ju amerikansk filmhistoria och framförallt inriktat på industrins historia och filmkulturen i stort. Det var också, som Ingrid var inne på tidigare också, inte all filmhistorisk forskning är ju numera så centrerad kring specifika filmer, att man går in och rotar i specifika filmer och gör nära filmanalyser, utan det är ju många bredare frågeställningar om hur filmkulturen utvecklas under ett visst skede och så. Så i mitt fall var det då, handlade om långfilmen, och när filmmediet var relativt nytt då, så var ju filmer generellt ganska korta.
gradvis lite längre, men länge var det ju då, om man gick på bio så var det ju oftast ett blandat program av kortare filmer av lite olika typ och sådär. Men sen då i början, mitten av 10-talet började det förändras i USA och på andra håll också då. Man går mot en filmkultur som mer byggs upp kring det här, som vi fortfarande är lite vana vid, att man har liksom en lång film som är i centrum och det är den man går och ser och sådär. Så att det byggs upp då kring ja, en aftonsunderhållning som man sa på den tiden då, byggt kring en långfilm. Och det var ju en drastisk förändring av både hur filmindustrin funkade då, när man skulle då handla med de här långfilmerna istället för kortare filmer som var mer liksom standardiserade i någon bemärkelse. Och sen också såklart filmkulturellt också då, det sätt på vilket människor gick på bio, hur man tog ja, upplevelsen av filmen sig annorlunda. Så det var sådana frågor som jag försökte i alla fall reda ut i min avhandling. Och sen så spann jag vidare på det lite sen i ett senare projekt också faktiskt. För att en av personerna som var så här central för att importera mycket långfilm till USA under 10-talet. Han, för att de första, ja, det var andra länder som var liksom lite mer framåt vad det gällde långa filmer, Danmark och Italien och sådär. Mm. Så hur som helst, då var det en amerikansk importör och distributör som tog in en del av de här långfilmerna. Så sen mitt projekt efter avhandling var att skriva en bok om honom. Också lite med de här bredare ingångarna kring filmindustrin och filmkulturens utveckling i stort, mer än de här specifika filmanalyserna. Så det var lite min bana så runt avhandling och strax därefter. Och vad heter den här importören? George Kleine. Han, ja, född i New York men var verksam i Chicago. Chicago var ju lite så nav för filmdistribution i USA under en period i alla fall. Det var liksom, där vi innan Hollywood kan man säga då. Han var ju så verksam sen in på ja, sent 20-tal. Och så när Hollywood hade mer etablerats som liksom, i alla fall basen för produktion. Men hur som helst, så ja, jag skrev en bok om hans karriär då kan man säga. Men delvis med fokus på just den här långfilmen som format och form för att uttrycka sig med film. Mm. Det är intressant det där med skiftet från kortare filmer till långfilm eller till och med helaftonfilm. För att jag har suttit och nu när vi har, när vi ska jobba hemifrån, så en sak som jag har gjort är att jag har suttit med tidig film och uppdaterat information i Svensk filmdatabas. För vi har ju massa information från censurbyrån. Och då kan man se där på 1910-talet hur det nästan, inte nästan från ett år till ett annat, men det går från att vara nästan inga långfilmer alls, total dominans. Det gick verkligen jättesnabbt på svenska biografer. Det är inte så att det sker en gradvis, utan det är nästan över en natt för att hålla det lite, vilket är ganska spännande. Det måste ju ha... där skulle man vilja ha lite forskning om hur publiken såg på det här. Nu är det för sent att göra intervjuer med. Det finns ju andra vägar förstås, annat material, men det är klart att just så här, ja, det är ju kanske det svåraste aspekten att studera då, eller forska på just så här, publiken. Men det är klart, ja, det gick ganska fort, men jag tror att det kanske har att göra med det som man upptäckte med långfilmen var ju, för att man ser att innan så var det ju film lite mer som en metervara, att man handlade i si och så många meter, men med de här långfilmerna så det man upptäckte då i alla fall då från industrins håll var i alla fall vissa långfilmer, inte så många men någon enstaka kunde ju ge otroliga vinster, så att det blev liksom en oproportionerligt stor vinst, så att det är klart att det kunde ju då fått branschen och bolagen att bli benägna att säga, ja men vi ska inte ju också försöka så här, vi kanske kan få till en hit någon gång, och så blir det då också ett slags massproduktion av långfilm där då kanske de flesta faller glömsen. Men om man någon enstaka gång kan få till en lite blockbuster så är lyckan gjord. Så att det kan ju vara sådana liksom, faktorer som driver på den här utvecklingen ganska snabbt. Blockbuster-mentaliteten. Ja, profithunger. Alltid profithunger. Skamligt. Ja, det tycker jag inte. Men det har ju i och för sig kanske ofta tyckt. Men ja. Nej, men det... Precis. Men det är ju ofta i och för sig pengar som ja.
driver på den filmhistoriska utvecklingen. Precis, vilket ju också är en varför det är viktigt att, och som ni gör då, att titta på industrin runt omkring också. Absolut. Jag tänkte på en annan sak. Vi har ju pratat lite om, och ni har ju rört er i kretsen av den så kallade svenska guldåldern i svensk stumfilm. Det där är ju en term som är väldigt väl etablerad och nästan utgör definitionen på svensk stumfilm. Hur ser ni på begreppet guldålder? Är det ett användbart begrepp, eller har du mer, ställt till mer problem än... Du får gärna börja, Johan, du har skrivit så mycket om det. Ja, jag kan börja bara med en så här reflektion. Något jag tänkte på när jag jobbade med den här artikeln var ju att till och med, alltså jag ska säga, det finns ju ganska många filmhistoriker och filmforskare som nu sysslar med svensk stumfilm som är ganska kritiska då mot det här historiografiska idén om en guldålder, för att, att guldåldrar är liksom på något sätt alltid, de uppfinns alltid, de upptäcks aldrig, det är liksom inte något historiskt som finns där, utan det är alltid något som uppfinns eller konstrueras av historikern, och alla sådana där historiografiska konstruktioner har ju sina nackdelar, att det kan ju just då tendera att utestänga vissa saker som inte faller inom ramen för just det begreppet, så där, det finns ju ett klart problem där, men sen är det väl också svårt att hantera, för att det var ju väl tveklöst så att det var en kort, ganska kort men ändå så expansiv period för svensk film då under några år, där det producerades filmer som ändå på goda grunder finns med oss och som vi kan återvända till och som finns kvar. Det är ju liksom inte heller liksom bara någon slags, det är ju ändå något man måste hantera, men man kanske kan studera utifrån en annan, utifrån ett annat begrepp möjligtvis, som är lite mer inklusivt eller inkluderande, så att det inte blir för nischat på liksom en handfull konstnärligt framstående filmer eller så, utan det var ju mycket annat som pågick i filmkulturen samtidigt, och det är väl kanske där som är en nyckel, det som Ingrid var inne på tidigare också, att inte bara snöa in allt för mycket på specifika filmer som man anser är så här konstnärligt framstående, utan ha ett lite mer bredare ingång till filmkultur och filmindustri. Men det är svårt att komma förbi det. En sak som jag tänkte upp när jag skrev om det här, att ja, men guld, det är sådana här begrepp som man måste förhålla sig till då. Och en av de liksom kanske mest så här uttalade kritikerna bland liksom oss då, mot det, det är Tommy Gustafsson, som har skrivit mycket och många intressanta saker om svensk stumfilm och inklusive svensk 20-tal, som är väldigt kritisk mot det här begreppet. Men till och med i en av hans böcker då, som utkom på den internationella marknaden, så finns då guldåldern med i titeln på boken. Jag antar att det kanske är en redaktionell grej, men det är också, det finns en sån press då liksom, att, ja, så, i det fallet från ett lag som tycker, ja, men kan vi inte med guld, det är ändå något som folk känner igen. Det, så det är klart, det finns ju sådana faktorer också som gör att den kan leva kvar och sådär, trots att vi försöker förhålla oss kritiska till den. Och det gäller ju även liksom, det är klart att det gäller ju väl min artikel också, att sådär, Den bygger ju i viss mån på också en problematisering av det begreppet och problematiseringarna av det, alltså så här, så det blir lager på lager, och man kan väl säga att man också då kapitaliserar i viss mån på det här begreppet och förhåller mig till det som alla gör, och att det är något problematiskt med det, för att man då riskerar, även om man är kritisk, riskerar man att bidra till att upprätthålla begreppets relevans och sådär. Men det, nu blir det en lång rant här, så att jag mutar. Det är det vi vill ha, mer rants. Men ungefär så. Jag tänker att det är lite, alltså liknande också som ett annat begrepp som du tar upp i din artikel, National Cinema. Att det är lite liksom med de här begreppen som inte riktigt går att komma undan. För att även idag så marknadsförs och produceras liksom den svenska filmen. Samtidigt som det är intressant att titta på utskicken från Filminstitutet om vilka filmer som har gått upp på festivaler, så är det ganska ofta filmer som andra kanske inte skulle uppfatta direkt som svensk film, för att de är producerade i ett annat land, de är samproduktioner, men just när det, alltså liksom det här, vad som är svensk eller vad som är en viss hur någonting hör hemma i en viss nation, ibland är det kanske mindre komplicerat, men ofta så är det ganska sammansatt. Och likadant med begrepp som liksom, fästs vid en viss historisk era som
har, alltså, problem, det stora problemet med guldåldern är väl att det i sig rymmer en värderingsprincip att de här filmerna är bättre. Ja. Men så länge, så jag tänker att det är liksom en viktig uppgift för oss som akademiker, när vi, för att vi kan ju ofta bli beskyllda för att göra saker för komplexa och obegripliga, och liksom, varför kan det inte bara få vara guldåldern? Och så, liksom, men att man försöker förklara att det handlar om att ja, vi kan använda det begreppet, och vi kan diskutera liksom, det här är en grupp filmer som si och så har utnämnt eller inkluderat, men det gjordes också andra filmer, och det är inte nödvändigtvis så att, alltså, att alla skulle hålla med om att det här var de viktigaste eller bästa, eller, och vi vet inte heller alltid hur, vad publiken, det är också det här med reception, när vi tittar på historisk reception så blir vi ofta begränsade till vad som har skrivits i tidningar, eller i viss mån man kan se också hur mycket filmer har liksom, hur många ställen de har dykt upp, och om de kommer tillbaka då kan man ju gissa sig till att det där var någonting som var populärt med publiken, men annars så är vår ofta liksom, vad vi vet om vad publiken tyckte om de här filmerna är också i sig filtrerat till vad någon kritiker skrev i sin recension. Så. Men jag håller i princip med om vad du sa om guldåldern, men jag tycker det är intressant med de här begreppen som, liksom, som inte går att komma undan, och sen, men efterhand så byggs det på när det har funnits de här långa debatterna och olika läger, så ibland kan det nästan bli övermäktigt att skriva en artikel för att man måste på en inte alltför tråkig liksom, långdragen bit ändå få med de här komplexiteterna och förhålla sig själv till hur man ska använda begreppet i sig. Ja, det är roligt det här just som du sa, Joel, att det är ju någonting, det finns ju någonting. De här filmerna som pratas om guldåldern, de finns ju, och de hade ju stort genomslag. Men samtidigt så är det ju inte riktigt heller, man måste liksom ha två av, det är någonting, men det är inte bara det. Och det kanske inte heller är riktigt så som det har beskrivits. Det kan... Förlåt, fortsätt. Om man ska lägga fokus på det här. Men det här med guldålder är ju också ett sånt roligt ord. Om man tittar lite på tv-historia så tror jag att i princip varje decennium sedan 50-talet har kallats för tvns guldålder. Och det finns ju väldigt många guldåldrar i filmhistorien också. Mm. Vissa som vi fortfarande kommer ihåg som den svenska guldåldern på 20-talet, och vissa som är bortglömda nu. De kallades guldålder någon gång i tiden. Ja, vad skulle du säga, Joel? Ja, vad skulle jag säga? Jo, nej, men det är någonting, och det måste man kanske prata om, men det är inte så vattentätt alltid, och just så här, det här med guldålder kan ju skapa intrycket då av att det var det enda som pågick, och så, men det var det givetvis inte. Och till exempel då den här typen av, ja, så kallade mera kosmopolitiska filmer, eller om man ska säga, som jag skriver om i den här artikeln, det fanns ju sådana innan också, eller under den så kallade guldåldern också. Så där. Man kanske kan räkna Erotikon som en sån film. Eller Karusellen är kanske ett bättre exempel som Jan Olsson har skrivit om till exempel i en intressant artikel. Så det är aldrig vattentätt. Sen är det också något det här med periodisering. Att så där, med guldålder har ju också, det har varit problematiskt för att det har givit en viss bild av hur man ska liksom periodisera den svenska stumfilmen då. Och där fanns det också de här värderande inslagen i hur man pratade om guldåldern, och sen då, för att koppla tillbaka till Gösta Werner i och för sig då, som pratade sen om det som kom efter, som en bitter efterklang var ju det som han använde, och det har väl också, och man har pratat om dekadens och sådär, och den typen av liksom förfall som följde efter, så att det har varit sådana här idéer om liksom en primitiv era först, och så den här fantastiska guldåldern, och sen den här dekadensen och efterklangen och sådär. Så att det finns de där värderande inslag som kanske är lite problematiska, och som också ger en på ett sätt godtycklig idé om hur man ska liksom dela in det här i perioder. För periodiseringar är ju också sådär, uppfinningar, och inte något man liksom upptäcker när man studerar ett material, utan det hittar man ju på själv, och man kan ju periodisera på andra sätt. Man kan, som vissa forskare, om man till exempel då följer och vad man skulle kunna prata om som etableringen av en filmkultur, hur det växer fram
ja, men först kanske då så där fasta biografer och en industriell struktur, men också så där filmtidskrifter och filmkritik och sådana element, hur det är gradvis sexuellt, då kanske man får en helt annan typ av periodisering, eller ingen riktig periodisering alls, utan en mer så här kontinuerlig progression som, liksom då, som man kan beskriva. Så att, ja, det finns det där med periodisering också som en problematisk aspekt eventuellt av just guldåldersbegreppet. Ja, Ingrid? Hallå. Ja. Nej, jag tänkte på någonting som är intressant, som är också det här hur vi, det svårt det är att inte lägga, alltså använda sånt som vi vänjer oss vid, som till exempel hur filmkritik fungerar, som i och för sig har ändrats mycket på senare år, men under en väldigt lång period så var det ganska standardiserat ungefär hur mycket recensioner som skrevs och när de publicerades och var. Men när man då går in och tittar på väldigt tidig film, så är det ju inte nödvändigtvis så att filmerna recenseras och recensionerna dyker upp på väldigt många olika ställen. Och när man då börjar prata om reception, så kan det också lätt, märker jag när jag tittar, det kan bli väldigt missvisande när man skriver och man inte förklarar det här, så framställer det som att en film var en kritikersuccé. Det är lite svårt att säga om de flesta filmerna inte skrivs om, eller om det bara råkar vara två personer varav en var inblandad i produktionen som skriver om filmerna. Ja. Så att, det kanske inte är direkt periodisering, men det är också, alltså, filmkritiken har ju också sin periodisering som är intressant när man pratar om reception, för att det är olika lätt att titta på hur en film har cirkulerat och mottagits i olika tidsperioder, och det är också svårt att jämföra mellan de här olika, men det är inte så lätt då, när man, om man går in som besökare till exempel på Svensk filmdatabas och tittar på så här, vad det nu står, pressen eller mottagandet, reaktioner, så kanske det är inte så lätt som besökare att se skillnaden mellan när det liksom fanns 10 kritiker som alltid skrev varje vecka och när det är lite random olika personer och vissa filmer recenseras och andra inte. Så ja, det var bara någon, jag vet inte vad det var i det som du sa som fick mig att tänka på det där, men det hänger ihop med de här olika, ja, att titta på olika tidsperioder. Och också på komplexiteten och hur så mycket inte är vad det ser ut att vara, eller hur vi tror att det är och så vidare. Och det är också intressant med liksom såna här, det dyker ju ofta upp i presscitat, alltså när någon uttalar sig om det här kommer framtiden minnas, eller det här, alltså du har något exempel i din, hur Robin Hood ändrar uppfattning från att prata om den enda som den enda filmen till att sen vara ganska negativ längre fram. Och i min artikel om de här operettdamerna så står det ju också någonting i slutet om att när den svenska filmhistorien en gång ska skrivas kommer det här bladet bli ett av de mest intressanta, och sen så dök aldrig det där upp någonstans förrän nu. Så att... Ja, precis. Ja, det man har ju ofta fel om vad som folk kommer att minnas efteråt av det som händer just nu. Och det gäller ju inte bara inom filmen. Nej. Men nu tänkte jag på att Gösta Werners namn har ju poppat upp då och då här. Men jag tänkte vi kunde prata lite kort om honom, eftersom det ju trots allt är hans pengar som ni nu lever gott på. Hur ser ni på, har ni, använder ni själva av Gösta Werners filmhistoriska insatser och texter och forskning och så vidare, eller har han någon betydelse för en modern filmforskare idag? Ingrid, vad säger du? Ja, han är ju viktig mycket. Joel diskuterar lite i sin artikel de olika personerna som har liksom varit tidiga med att skriva, ge sig på att skriva den svenska filmens historia och sådär. Men i min forskning så tror jag Gösta Werner mest dyker upp tyvärr som lite exempel på, jag håller på just nu med en text och ett föredrag där jag skriver om Anna Hoffmann Uddgren, den här första svenska filmregissören. Och det är inte så att han helt förbigår henne i sin bok, jag tror till och med jag
den här ligger här. Mycket rutinerat. Svenska filmens historia. Men det är lite intressant för att han nämner henne som regissör av en av filmerna som hon gjorde baserat på ett manus av eller en story av Elin Wägner. Men i princip samma mening eller samma stycke så ger han August Falk credit som regissör av de här Strindberg-filmatiseringarna som Anna Hofman Ullgren nu står som regissör för. Det är lite kul tycker jag, för att det är också ganska typiskt så där att en kvinnlig rösträttsaktivist kopplas ihop med en kvinnlig regissör, men däremot när det kommer liksom nationalikonen August Strindberg så jag vet ju inte vad anledningen är till att det är ju också lätt från vårt perspektiv med liksom alla olika källor som finns tillgängliga vad som var grunden till att han listade August Falk som regissör för för de här. Men det är intressant genusaspekten där. Ja, absolut. Det känns som att det kanske var svårt i 1978 att föreställa sig att den första kvinnliga regissören liksom tog sig an den inte så liksom progressiva vad gäller kvinnofrågor Strindberg och hans dramer. Ja. Nej, men det är intressant här. Det blir ju lätt så att det faller ett litet, liksom, en viss skugga över tidigare filmer, för att det blir väldigt, på några decenniers avstånd blir det liksom ganska lätt att se vilka typer av det kan ju vara fördomar eller olika saker i den kontext där en viss historia skrevs, hur det liksom flyter in i historieskrivningen på olika problematiska sätt liksom. Så att men vad det gäller så här, med Gösta Werner och för mig är det mera kanske då använder just något sånt här kanske metaperspektiv då, som att det är väldigt intressant, jag är väldigt intresserad av filmvetenskapens historia som ämnes och också filmhistorieskrivningens egen historia, och i en svensk kontext så är ju då, som jag också kanske nämner lite, det är Gösta och ett par andra figurer som var liksom en slags portal gestalter i vad man skulle kunna säga liksom den första vågen av ett seriöst studium av film i en svensk kontext liksom. Och Gösta och de andra figurerna i det sammanhanget då, Rune Waldenkrantz och Bengt Idesen Malmqvist, så var ju väldigt produktiv också, skrev väldigt mycket. Ja. Och väldigt mycket av det var väl kanske väldigt fel i och för sig i många avseenden. Både liksom hur historien ramas in, oavsett om det handlar om liksom guldåldermytens liksom begränsningar eller andra saker, eller rena liksom så här, ja, men så här faktafel som kan smygas in och sådär. Så det var väldigt mycket som var fel, men också väldigt mycket som var väldigt intressant. Och det finns ju, skulle jag säga nu, inte för att jag liksom har läst allt som Gösta Werner och hans samtida skrev då liksom i den här tidiga vågen av svensk filmhistoria, men det finns också en komplexitet där som kanske är lätt att glömma bort ibland så där. Man, just att det är lätt att se de negativa sidorna av en historisk film som är liksom lite förlegad i vissa avseenden. Det är också en helt annan era. Nu är ju filmvetenskapen ett etablerat universitetsämne, eller ganska etablerat universitetsämne, och har en viss, vissa normer som nu vi måste följa för att vi ska tas på allvar som filmhistoriker. Och de normerna fanns ju inte då på 30, 40, 50-tal framåt, eller ens 1978 riktigt, så där, när filmvetenskapen fortfarande var väldigt nytt ämne. Men så det är olika. Vad jag skulle säga var i alla fall att just ur ett så här perspektivet eller filmvetenskapens historia så är det ju otroligt intressant att gå tillbaka till de här portalfigurerna och sen följa ämnets utveckling över tid fram till den nu liksom kanske för professionaliserade kontexten som vi befinner oss i nu då. Men det är om Gösta. Men sen i övrigt vad det är Gösta, så för min del så figurerade han ju också mer som en så här legendarisk gestalt som det berättades mycket berättelser om så där, när man började läsa filmvetenskap, eller framförallt när man liksom forskarutbildningen då på Stockholms universitet, för att det var mycket, var många rykten som gick då om att så fort någon skulle disputera i filmvetenskap på Stockholms universitet så kunde man vara säker på att Gösta Werner skulle dyka upp på disputationen och
tror att du tycker milt och var väldigt kritisk antagligen mot det som lades fram, oavsett vad det var. Så att det var en sån här liksom, så som, ja, det gick många anekdoter som en slags skräckfigur och så, som man inte ville ha på sin disputation nödvändigtvis, men ja. Så det var också så där, kanske det första jag fick lära mig om just det, innan jag hade läst det han har skrivit. Och så. Ja, det blir sidospår här lite grann. Sen är det ju intressant att han tillhör ju den här generationen också när man rörde sig mellan. Alltså innan, som du sa, innan filmvetenskapen fanns som ämne så var det ju inte... Nu är det ju väldigt tydligt vad man gör för att bli en filmvetare, skulle jag säga. Men liksom, det är ju rätt så många av de här förgrundsgestalten, om man ska säga, inom bildandet av den svenska filmvetenskapen som också var praktiskt aktiva som filmare och manusförfattare och sådär. Så det tycker jag också är intressant, för det är ju någonting som man ser nu på senare år, även om just att bli disputerad filmvetare är ju inte någonting som du behöver egentligen vara kunnig praktiskt, men däremot så ser vi ju inom akademin nu där det har blivit lättare att göra film, och som vi sitter här och spelar in en intervju via datorn, men videoessäer och alltså att skapandet av film kommer in också i filmvetenskapen och i berättandet om film eller analyserandet av film. Så det är lite intressant att det var mycket vanligare i början med liksom, att man blev filmvetare från att vara någon som var kunnig och hade sysslat med film. Och nu har vi varit väldigt teoretiska eller liksom, det har varit ganska uppdelat, och möjligtvis att det finns tecken på mer närmande mellan det praktiska och det teoretiska igen, fast på andra sätt. Ja, man kan väl tänka, Gösta Werner, han gjorde ju väldigt mycket kortfilmer och några långfilmer och var ju väldigt produktiv på det viset. Man kan väl tänka sig att han gärna hade suttit och gjort videoessäer idag. Mm. Och en annan filmforskare som är senare, Leif Furhammar, man kan tänka sig att han också hade gått loss på essäformen om han hade varit med oss. Det är ju en spekulation så god som någon. Ja, vi kanske, är det dags att runda av, eller är det någon som vill tillägga något mer? Har vi glömt något viktigt? Det har vi säkert, men nej, det känns som att ett bra samtal. Men jag vill bara tacka återigen då. Tack Svenska Filmakademin för det här stipendiet. Och jättetrevligt samtal här också. Tack så gärna. Ja, tack för stipendiet och tack för trevligt samtal. Vi kanske kan ha anledning att återkomma till samtal i framtiden också. Nu har vi ju en etablerad form för den här. Men då får jag tacka för idag. Och jag önskar er lycka till i er framtida forskning och att ni får ett sommarlov i någon form. Detsamma. Tack så mycket. Hej då. Hej då.